Känner känner alla. Idag ska jag spela in en Minecraft-video. Jag tänkte att det här blir min första game. Men jag kan inte spela in skärmen. Jag kan bara spela in tvn så här. Annars hade jag gjort det. Men jag tänkte att vi skulle köra den här några avsnitt. Så vi börjar nu. Om du undrar, jag köper PS4. Börja med att hugga trä, som man brukar göra. Det kanske är ganska tråkigt att se när jag hugger trä, så jag pausar tills jag har kommit igång lite. Känner nu jag börjar igen. När jag kör det här, då spanar jag där borta och börjar hugga trä. Nu har det blivit natt. Jag fixar ett litet hus. Jag har inget kol, jag har inte fått den. Jag har inte hittat något. Men jag vet att man kan göra träkol, men det tycker jag är fusk. Därför jag inte gör det. Och jag vet inte vad jag ska göra nu när det är natt. Ja, som sagt, jag har byggt ett litet hus där borta, har varit huggit träd där borta på den där ön. Jag kanske ska ge ett svärd så jag kan gå ut. Annars blir det så tråkigt att kolla på det här. Är du hungrig, Gunnar? Nej, jag är inte hungrig. Men mina föräldrar och min syster Hilma, som ni såg i förra videon, tror jag. De ska åka på hennes cheerleading-uppvisning, så jag kommer vara hemma själv. Men de har inte åkt än. Och nu ska jag fiska svärd och ska dra ut. Annars blir det så tråkigt att kolla på. Jag ser typ ingenting. Förlåt om ni inte heller ser det. Åh gud, endermans. Jag tycker inte om dem. Spindelar kom det då. Spindelar. Det kommer bra. En creeper. Det är creeper. Jag glömde säga att jag tycker om att ha det här fusket, men jag har så, om man dör har man kvar sina saker. Jag är rädd. Kom till skelettet. Jag har inga fönster längre. Jag kan pausa tills det blir dag igen. Så nu har det precis blivit dag. Här. Så jag kan säga det, för här brinner som ett järnsvärd. Ja, det fick jag inte såklart. En kanon. Men jag tänkte börja fixa säng, ull och mat. Jag är inte så bra aim med svärd. Eller, nu får ni kommentera vad ni tycker. Vad är svampkor? Här är en creeper. Jag kan visa vart man spanade när man började. Jag byggde huset här. Just det, jag skulle fixa glas det här nu. Så ingen skelett kan skjuta in genom väggarna. Nej, inte väggarna. Genom fönsterna. Vad behöver jag då?
En, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Sju behöver vi. Och vi har sex, då tar vi en till. Nu går jag och smälter. Det är ungen. Jo, jag ska hitta kol det här också. Ni vet att Minecraft är mitt favoritspel, men jag tycker inte, eller ni får kommentera om ni tycker jag är bra på det eller inte. Oj, jag glömde, jag har inte gjort en kista än. Just det, nyss, jag glömde berätta det, men nyss har det kommit en ny uppdatering till Minecraft. Ja. Vänta lite, jag ska bara gå och äta. Så, nu har jag ätit frukost. Kommer ihåg att jag fixar kistan, men glaset borde vara klart snart. Klart. Har jag sagt att, kanske jag har gjort. Har jag sagt att, vet du, om jag dör, jag har aktiverat fusk. Men om jag dör så har jag kommit grejer, om jag har sagt det. Jag vet inte. Jag tror det. Jag vill hitta får. Kanske inte ens började jag springa. Var det där? Jag går dit och kollar. Jag simmar. Ja, det gjorde jag. Nej. Jo, det gjorde jag visst. Ordentligt överallt. Ja. Okej, det var typ ingen. Nu åker jag hit i onödan. Jo, vet ni, när jag byggde huset, då var det en massa sköldpaddor i mig. Nej, jag vet inte varför det är så bra. Åh, kol. Kol. Det tycker vi om. Ja, jag vet inte. Ni får kommentera om ni tycker det är kul och likea gärna. Om ni tycker det är kul så kommer jag fortsätta om ni vill det. Jag får skriva i kommentarerna om ni vill att jag ska fortsätta med den här. För det skulle jag jättegärna vilja. Här är en gris, den tar vi och dödar. Det är bläckfiskar, varg. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag har typ inte så mycket att säga. Grotta. I nästa avsnitt, om ni vill att det ska komma ett nytt avsnitt, då kanske jag kommer gå i grottor och utforska. En sånt. Ja, just det, jag hade kol på mig.
Nu ska jag bara springa och lämna det i ugnen. Då slipper vi använda det där som bränsle. Eller trä. Jag vill inte gärna får vill jag hitta. Kanske jag missar ett får på vägen. Ni får kommentera om jag har missat ett får. Det var här jag spanade. Det var där uppe jag spanade. Och här gick jag ner och huggde trä. I första delen. Eller... Jag tror vi ska börja röra oss hemåt kanske. Om det inte finns en får här. Nej. Jag såg inget i alla fall. Då drar vi hem. Jag har spelat Minecraft sedan jag var 3 år och nu är jag typ 10. Ni får Men ni får kommentera om ni tycker om det här och like om ni tycker om det. Så kan jag göra en del 2. Kom då. Det blir bra. Om jag drar hem så ska jag avsluta den här videon. Så. Oj, vi måste bara en grej. Oj, gjorde fel. Det är så här man gör facklor. Så. Då fick vi lite belysning. Och nu blir det natt också, det passar ju bra. Nu när jag ska avsluta videon. Som sagt, ni får kommentera och likea om ni tyckte om det här. Så kan jag göra en del 2. Jag tyckte det här var jättekul. Ni får skriva om ni tyckte det var det. Så hej då!